Jag står här med den nya Keb-jackan. En teknisk jacka som är gjord i samma stil och med samma material som Keb-byxan. Det vill säga att vi har valt att använda G1000-väven för de mera slitutsatta och vindutsatta delarna. Och en fyrväg stretch på de delarna där vi behöver ha rörlighet och smidighet. Om vi tittar lite närmare på Keb-jackans funktioner så ser vi att den är fri från fickor på nederdelen för att lämna bra och smidig utrymme för midjebältets bärande och klätterkedje och liknande. Den har också försetts med två stycken ventilationsdragkedjor på sidan som också gör det möjligt att på ett enkelt sätt komma åt fickorna på en förstärkningströja som jag bär under jackan. Uppe på bröstet hittar vi två stycken fickor som är identiskt lika. De är vardera försedda med en innerficka där jag kan förvara min GPS eller kompass. Vi kan notera också att det inre tyget i fickan är G1000 just för att ha ett högt vindskydd på bröstsidan. Men för att ge fickan bra rymd och volym så har vi försett den med en fyrvägsstretch på utsidan. Samma fyrvägsstretch som sedan sitter på de delar där jag behöver ha rörligheten. Keb-jackans huva är försedd med en stabil och bra krage som skyddar halsen och hakan på ett bra sätt. Om jag sedan vill skydda hela huvudet så kan jag fälla upp den i ett första läge som gör att jag har bra synfält åt sidorna och på ett enkelt sätt kan få huvan att följa med vid rörelser genom en justering bak på huvudet. Om jag vill skydda ansiktet ytterligare från stark vind så kan jag fälla fram huvans skärm och på så sätt bilda en vindstrut som helt enkelt leder av vinden från ansiktet. Med de här funktionerna så har vi fått en jacka som väl fungerar tillsammans med Keb-byxan i ett aktivt system.